in till mitt kök. Idag ska jag göra en härlig, god och krämig tryffelpasta. Och då kommer jag använda mig av Barillas tagliatelle, champinjoner, svart sommartryffel, parmesan, purjolök, grädde och lite tryffelolivolja. Och det här för i alla fall mig tillbaka till tanken när jag var i Italien för 18 år sedan och deras underbara, härliga, fantastiska kök. Så tryffelpasta, det är höjden av Italien.